De spenderar en hel del tid tillsammans på jobbet, men trots det kan inte programledarduon David Helenius och Tilde de Paula Eby få nog av varandra. Ja, just nu har båda två semester, en tid som de väljer att spendera tillsammans. På Instagram visar Tilde upp sitt sällskap, ett stort gäng som äter middag på en strand. På bilden syns både David Helenius och hans fru René Nyberg, även hon en profil på TV4. I inlägget tackar Tilde sina vänner för kvällen. Det var i våras som hon och David Helenius ledde Let's Dance tillsammans för första gången.